Hej, välkomna till Hand of Fate. Jag heter Helbo och ska idag påbörja ett litet äventyr här i Hand of Fate. Det här är ett slags äventyrsspel där man använder sig av kort för att bygga ihop sitt eget lilla äventyr och sina egna abilities och vapen och liknande. Kombinerat med lite arena fighting på ett väldigt basic sätt. Men vi ska ge oss ut på ett äventyr här och se vad som händer. Jag har startat om spelet helt och hållet, så här kommer att vara lite tutorials med inledningsvis. Men det är bara för att vi vill ha hela äventyret intakt. One more for the game. Come, sit. You have passed the 13 gates. And you come to my table to play the game of life and death. Your stake is wagered. I refuse none who come here. Yet, I say, turn back. Det lät ju väldigt hotfullt det där. I knew you would not falter. Ja, vi sätter väl bara igång The game begins. One lives and one dies. Let us see what you are made of. Och som sagt, jag har bara precis testat igång spelet här, så jag vet inte exakt vad allting gör här, men det funkar på så sätt att man Here's the får... first member of my court, the Jack of Dust. Han är väldigt snackig. 12 in all must fall before you may challenge me. Ja. The bandit leader is stronger and faster than most bandits encountered. He can become enraged, making powerful, unblockable attacks. He also inspires his followers to steal gold and Och det där är väl bara lite lore under där. Så vi klickar oss vidare för att komma igång med själva spelet. Och så här ser vår main spelfält ut. Kommer man att dela ut lite kort här så småningom. Och vi har en lek med olika grejer. Let the cards fall where they may. We begin. Och vi ska alltså ta oss vidare här längs med spelfältet, och varje kort döljer ett litet äventyr så att säga. Och i vår lek, så detta är typ det som vi kan encountera. Och här har vi typ våra vapen och equipment som vi kan få ta del av beroende på vad vi klarar av här. Och till vänster har vi hälsa, mat, guld och vad vi har equipat så att säga. You can always review your cards here. Och här kan vi titta på vad vi har på oss för tillfället. Just nu har vi bara en rusty axe som gör 20 skada. Och vi har light armor. Det är allt vi har på oss för tillfället. Så vi hoppar bara vidare till nästa steg och ser vad vi kan. Mr. I was Lionel. never a fan of illusion or pretense. Here I'll make an exception. Whilst enjoying your evening meal at the local tavern, a strange old man takes a seat next to yours. He taps your shoulder quite painfully with his wooden staff to get your attention, and you notice that he appears to be a goblin, poorly disguised as a human. His wizened face grins at you with a hint of madness. My name is Mr. Lionel. If you give me what I need, boy, I will conjure up your heart's desire with this wizarding wand of my own creation. He crackles uncontrollably for a few moments and sits patiently waiting for your answer. Och ska vi se, vi har möjlighet att give him the bread from your plate. Give him 20 gold kan vi inte göra så vi inte har något guld. Ask him what he needs, eller ignore the goblin. Ja, vi kan väl ge honom lite bröd och se vad han gör. He considers the bread seriously before placing it carefully in his coat pocket, seemingly satisfied. Mr. Nyland taps his staff on the ground and a shield materializes at your feet. There you go, old bean. He smiles a warm grin that reveals all his chipped and yellow teeth. Your face reminds me of my son. I haven't met you before, have I? Och där fick vi en sköld. Och den gör så att man kan kontra attackerna från motståndarna när vi sen fightas. Det är som sagt
fighting också, så det är inte bara ett You can now kortspel reflect your rakt av. opponent's ranged attacks using your shield. Make good use of this skill if you wish to survive. Yes. Kommer kanske bli lite upprepning här. Jag säger saker och så säger han samma sak sen. Vi får se. Jag kanske håller käften och låter honom prata. Twisted That Canyon first moment, är that vårt glinting nästa weapon. äventyr. the call to action, to adventure. Truly, there is nothing like it. Vi får väl klättra ner och se vad som händer. Och här kommer den huvudsakliga mekaniken in. Här ute i spelvärlden i alla fall. Jag har 1 eller 3 chanser på 4 i detta fallet att vara successful. Så detta är lite chansartat. Vi tar väl längst till höger. Och success! Härligt, härligt. Very carefully you make your way down to the bottom of the canyon. You retrieve the weapon from the ancient corpse. Och det innebar att jag fick dra ett vapenkort. Vilket gav oss en yxa som ger 25 i skada. Och för tillfället så har vi bara en rusty axe equippad. Så vi kan väl byta och ta den här som ger 25 i skada istället. A moment to savor. Så har vi ett lite That bättre will make vapen. much more effective. Inte för att vi har använt våra vapen än så länge, men vi tar oss vidare längs med vår färd. Every The step you maiden. take consumes food, but you will also heal as you proceed. Yes, jag vet inte om ni såg där att det gick bort en food. Så fort man rör sig ett steg så förlorar man mat, vilket är rimligt. One day in a shady forest you encounter an elf maiden. She stops to greet you. I am Merith of the forest folk. My people have long helped the mortals of this realm. What boon would you ask of me? Vill vi ha longer life, supplies eller gold? Tror vi vill ha guld eftersom vi inte har någonting. Merith seems surprised. It is unlike an adventurer to beg of coin, but very well, if that is your wish. Your dealer draws you 3 gold gain cards. I'm sure you are grateful for that. Gain 40 gold. Det är jag verkligen. Och plus 25 guld. Herregud. Plus 25 guld. Vi är rika som troll. Many enchanted weapons have powerful abilities that can turn the tide of battle, but only if their wielder remembers to use them. Farewell, mortal. Jag får se om jag kommer att köra röster på alla här. Kanske inte. Och så småningom kommer man inte läsa alla kort och vad det står på det heller, men nu inledningsvis innan vi... Och det här kortet är bara att vi lämnar det här spelfältet och tar oss vidare. Turn back. Vet jag faktiskt inte riktigt hur det funkar, men jag får gå tillbaka till henne igen. Det hade varit trevligt, men nej. Vi går helt enkelt bara vidare. Ja. You're on the final floor of our simple map. Your opponent waits here for you. Find him. Find him. Ja, det är If inte you lätt att defeat leta me, efter honom. Well, it is early to be talking about victories and losses. Let us see what you're made of. Let's see that. En shop. Ja, det var ju kanske tur vi skaffade oss guld här alldeles nyss ju. In a shady grove of the beaten trail, you find a traveling merchant looking to trade with wandering adventurers. Approach the shop. Yes, indeed. Greetings, wise traveler. I have much to offer you. Ja, får vi se ifall det verkligen har det. Och nu lämnar vi If you were wondering vårt why you've spelfält här been för första collecting all gången. that gold, you now have your answer. We're Yes. starting to get into the meat of the game now. The back and forth between resources and rewards. Och här kan vi köpa saker, sälja saker, hela upp oss om vi hade behövt. Men den är avmarkerad så jag tror eventuellt att det inte går och vi kan köpa food. Vi kan väl börja med att se om vi har någonting att sälja. Vad är vår rusty axe? Varför får vi inte sälja den? A strong left arm is as important as a strong right arm, after all. Nej, jag vill ju inte sälja det vi har faktiskt. Så att vi ska se, vi borde faktiskt handla lite mat, tror jag bestämt. Gain 10 food för 30 guld. Ja, det tycker jag väl. Det ser väl bra ut. Räcker det med 14 food? Kanske. Se om vi kan handla något av ett annat snitt här. En hjälm.
20. Reveals stairs encounter upon entering a level and grants a gold bonus for revealing every encounter on a level. Okej, så då kommer vi nu se de här korten som ligger ute på spelfältet innan, så vi vet vad vi ska buffa med och sånt kanske. Plus att vi får guld för varje sak som är encounterad. Increasing the effect of one sort of magic with another. All you need is a channel for power, and it's simple enough. Any healing that the player receives is doubled. Okej, det kan vara trevligt. Ett svärd. Som är ungefär lika bra som vår yxa, så att... Nej, ska vi se. Vår yxa har 25 och detta har 23. Nej, då är det inte av intresse. Vad är det sista vi har? A classical approach to dealing with crowds. During combat press 2 to throw knives in 8. Det där låter ju faktiskt ganska intressant. Den tror jag nog vi köper. Artifacts provide powerful special abilities to use in combat, but it takes time to ready them. Jag tror, har vi råd att köpa hjälmen här också? Ja, det har vi. Då tror jag faktiskt vi gör det när vi ändå är här. Och ja, that's it. Jag har inte så mycket guld kvar. Skulle kunna köpa lite mer food när vi ändå är igång. Så har vi tömt hela vår kappsäck, helt med vår guldsäck i alla fall. Men vi har skaffat oss ett nytt vapen. Ska vi försöka komma ihåg att använda det också när vi fightas. Sen vi har ju fortfarande inte fightats än. Så vi kommer väl alldeles strax till det. Och tyvärr har han inte visat korten här än, den här effekten. Så vi får se ifall vi har den equippad förresten. Hjälmen. Vi har armor. När fick vi armor förresten? Ja, skitsamma. Där har vi artefakten. Yes. Och det var den. Revealing stairs encounters upon entering a level. Ja, precis. Det är därför vi inte ser detta. För vi entrade inte den efter vi fick det. Dead Man's Gorge. I'm sure it's not called Dead Man's Gorge without reason. While crossing the ancient rope bridges of Dead Man's Gorge, you hear sounds of movement from below. It's an ambush. Draw one monster card. Ja, nu blir det lite fighting här. Drog en 2 of dust, eller 2 of dust. Vilket innebär att vi får fightas med, eller mot 2 fiender här. Och då laddas det upp en liten arena här. Där vi ska slåss. Och det är väldigt basic fighting. Du kan attackera och countera. You can now counter your opponent's attacks. Hit the counter button when you see the flashing indicator. Yes. Och sen har jag även stun på högerklick, attack på vänsterklick och sen min artefakt på 2:an. Men det här ska väl kanske inte vara allt för stora problem. Skicka ut mina knivar där. Och ja, det var en ganska enkel första match här, så att det är ju bara för att få igång det hela. Ändå lyckades jag ta lite skada, men det får vi räkna med. You recover what you can from the dead. The dealer draws you 3 game cards. Draw one equipment. Okej. Axe. Det har vi redan. Det är precis samma, så den behöver vi inte equippa. Det spelar ingen roll, jag tror inte... Is that what you're going to do? Yes, it is. Och vi fick lite food, thank you. Och lite guld, alltid trevligt. Så vi tar oss vidare. A winding trail. Hardly fair, is it? Ambush nu igen. Suddenly, a tree falls across your path, blocking the way ahead. The dealer draws you one monster card. Nej, vi ska väl inte ge upp så enkelt, så vi går väl på attack. Kan inte låta dem köra med oss på detta viset. The battle begins. Så, dags att fightas igen. Ska vi se om vi kan undvika att ta någon skada i denna fighten. Och det är en hel del olika arenor man är med på här, så det beror på vilket kort
var man är någonstans så kommer arenorna att se lite olika ut. Och man ser allting som man blir equippad med där. Jag ska försöka att contra lite bättre. Till exempel där lyckades jag contra lite bättre. Man kan också bara dodga undan på det viset. Eller om man lyckas slå dem samtidigt eller innan deras attack så behöver man inte dodga eller contra. Men jag lyckades med det där utan att ta skada, vilket är härligt. Så vi får en equipment till som kommer från vår lek. Great men wield great swords. Och svärdet är svagare än vår yxa vi har nu. Så vi tänker inte equippa den. Vi fick lite food och lite gold kanske. Ja. Och leken som vi har här har vi inte själv satt ihop än så länge, utan detta är bara ett starter pack som man får. Så att det här kan man själv sätta ihop sen beroende på vad man har för saker i sin lek, så bygger man själv ihop. Nu är det en liten boss fight. Wife and child, kith and kin. From such dark and brittle iron I forge my tools. Now we see your metal. Så ska vi se för detta blir lite svårare. Det ska väl inte vara några större problem, tror jag. Men 4 dust plus själva bossen skulle jag tro att det är här. Så vi får se ifall vi är... Yes. Och jag kan bara klicka så slipper vi se animationen där för... Nu ser vi skickar upp våra knivar. Om det hjälper oss någorlunda. Absolut. Försöker dyka undan lite där. Nej, där skulle jag dodgat. Kör ut lite knivar igen. Nej, det gjorde jag inte. Jag skulle hunnit dodga där. Jag är fortfarande lite ovan vid den här spelmekaniken, men det ska nog gå så småningom. Och där borde jag bara hoppat åt sidan. Jag borde hoppat åt sidan där också, men jag tror vi ska klara det här ändå. Det är lite wonky i det här systemet. Det hade eventuellt varit lättare att spela med en handkontroll, men det funkar med mus och keyboard också som jag spelar med. Down into the worms with him. Perhaps there is peace for him in the grave, poor soul. Och där var vår första lilla tutorial. One champion has been sent to the cabinet. Yet we are only at the start of our road. You will face 11 more opponents who will test your strength, your memories and your resolve. Och här får vi lite nya effekter och grejer. Det var jäkla med han snackar i bakgrunden där. We have wagered and you have won. Jack of Skulls. You may claim your rewards, yet I will also claim mine. Kan du vara tyst i bakgrunden? As you improve, so do I. Balance must be retained. Ja. Det här jag drar nu är våra adventure-kort, eller vad man kallar det. Det vi kommer att encountra på vår väg. Så vi ser vad vi drar med här för något. Det här är nog vapen skulle jag tro. Eller equipment rättare sagt. Och vad har vi sist här? Är det också... Bandit attacks. Okej, det är lite andra grejer också. Events så att säga. Shall we deal again? Ja, det tycker jag att vi ska göra. Good. Now you understand the basics. We can begin in earnest. Yes. Your hero is returned to his beginning items. Our decks are reset. Welcome to the cabinet, home of the members of my court. Yes. Så allting startar om nu och jag kan inte köra endless mode än. Den är låst så vi får köra story mode. Men den fortsätter i alla fall från den här grejen och jag kan... A quick glimpse at things to come. Men jag förmodar att vi ska ta den som är här. Eller är den klar kanske? Jag är inte riktigt säker. Ska vi se om vi kan välja den? Nej. Det kan vi inte göra. Nej, utan måste välja den som är där. Så att ja. Time for you to face my undead army. Meet the Jack of Skulls.
Nej, vi vill bygga ihop vårt själv här. Så att vi ska... Encounters, ska vi säga. Bandit Attack, Goblins, Jack of Skulls, Maze of Traps, Captain of Dead Guards. Vi vet inte riktigt vad allt det här är. De som vi har mött på tidigare kan man högerklicka på, så får man reda på vad det är. Och den kan vara trevlig och hon skänkte oss grejer. Mr. Lionel. Han ger oss bara en sköld. Okej. Ja, han var rätt tråkig. Jag tror bara han ger en sköld varje gång. Deadman's Gorge. Ja, varför inte? Eller... Nej, vi tar bort dem och lägger till lite nya istället. Dead King's Hall kan vi lägga till. Devil's Choice och... Local Peasant kan vi lägga till också. Så har vi våra 12 kort klara där. Nej, vi vill välja vår kort själv. Och nu ska vi välja vår equipment. Vi ska ha 2 kort till. Vi har ingen Fortitude's Breath med, så det kan vi lägga till. Vi kan lägga till Medium Armor. Och vi lägger till en sån också. Nu har vi för många kort, men det gör ingenting för vi kan ta bort en sköld och vi vill ju lägga till en sådan och ta bort ett svärd kan vi väl göra. Ja, sen har vi allting förutom den med här, men jag tror vi ska klara oss på det vi har här. Och som sagt, vi drar ju random vilket det är vi kommer att få. Start game, yes. I will add my own cards to the deck. How boring life would be without a little spice. Och han lägger till lite shops och lite food och lite fiender. Väldigt omständlig animation det här. Den går inte att hoppa över. Men nej, det får vi ta helt enkelt. You play for life and death. Prepare yourself. Mr. Lionel. Tråkig nu. Och där har vi redan läst en gång, så jag tänker inte läsa det en gång till. Denna gången ska vi ge honom saker igen. Vi ska fråga honom vad han vill ha. Så. I need to help you. Mr. Lionel taps the staff around. There you go. Okej, så vi fick samma sak även om vi inte gav honom någonting. Okej, tack. Det var ju snällt, slapp vi slösa någonting. Ska vi säga, then before you can stop him with inhuman speed he snatches a pickled onion off your plate and sprints out the tavern door. Så okej, vi förlorade... Nej, jag trodde vi skulle förlora lite food där, men det verkar inte som det. Så det var ju faktiskt ett bättre sätt att hantera honom. That initial moment where things begin. I have worked on these cards all my days. Se ifall vi kan lyckas få lite success här också. Vi kör den. Success! Yes. Och vad drar vi för vapen? Ja, en yxa. Härligt. Och vi har bara Rusty Axe än så länge. Som sagt, allting nollställs när man börjar på ett nytt äventyr, så måste man försöka bygga ihop sin gubbe igen här. Och The Maiden. I'm not surprised to find that this encounter remains. Jag tror vi behöver guld. 25 guld och I'm sure you're grateful for that. 15 guld. Mycket bra. Så lämnar vi den banan och beger oss in till nästa. Jag är inte helt säker på vad den betyder då det står gå tillbaka. Ifall det verkligen är något möjligt. Och nu hamnar vi i en maze, vilket är lite annorlunda än fighting-arenorna. Yes, det ska vi väl absolut kunna göra. Jag har testat på en maze tidigare och de är ju inte allt för svåra, inte så inledningsvis i alla fall. Det kanske blir lite svårare lite senare, men vi får se. Now we begin to raise the stakes. The arena itself will fight against you. Beware of my trap. Vänta in elden här bara. Och rulla oss förbi. Och det här är nu spikar som flyger upp, så jag
tar mig bara förbi utan någon skada. Härligt. Det här lär väl vara spika också. Nej, den sköt åt sidan där. Ja, okej. Så jag väntar på elden här en gång till. Här är det bara att smyga förbi lite lätt. Och... ja, vi är ganska flinka än så länge. Måste jag tänka på den som faller ner där. Och så där springer vi förbi. Nej. Jäklar, det var nära jag dödade, höll jag på att säga. Inte riktigt. Vi hade ju 90 i hälsa, men det är dumt att slösa för mycket på en sån här liten maze. Vi får hälsa. Härligt. Är vi uppe i full hälsa igen. Mer guld. Och ännu mer guld. Ja, vi har gått om mynt här, så skulle vi träffa på någon... tackar. Vilket innebär att vi unlockar nya kort när vi klarar av det här. Och nu har vi faktiskt lite valmöjligheter, vilket är trevligt så det inte bara är rakt fram. Hade vi haft den här hjälmen som vi hade föregående, eller amuletten, nej det var en hjälm, så kunde vi veta att var vi ville hem, men det spelar nog ingen större roll. Ja, men det är skönt att få lite guld här så vi eventuellt kan köpa på oss lite grejer här. Och hade vi inte haft något guld så hade jag kunnat strunta i det här ju, men... nu kan vi passa på att se ifall vi kan köpa någonting. Har vi någonting att sälja? Inte direkt. Vi skulle faktiskt behöva handla mat först och främst. Det är inte mycket, men jag vill faktiskt ha lite grann så jag köper ett par stycken. Så, ska inte överdriva. Fortfarande lite guld kvar, så vi kan handla något intressant. A wonderful creation, forged of alchemical processes, but given permanent shape. I know of nothing like it. Press 2 to attack faster with each successful strike, bla bla. Den låter jobbig, jag kommer inte kunna vara bra på att göra det alls. Däremot de här knivarna som vi hade tidigare är ju faktiskt av intresse. De gillade jag. Dragon ring. While the dragon relics are equipped, receive plus 50% max health and full healing after every combat. Den låter faktiskt ganska intressant. Jag vet inte fan varför den är dold. Men se vad vi har här också. When you draw supplies, instead draw 2 and pick 1. Ganska intressanta grejer alltihopa här. Men den där ringen vill jag absolut ha. The key to success is specialization. Och sen har vi fortfarande lite kvar, så jag tror vi köper den också. Sen har vi inte råd att köpa så mycket mer. Nej. Då tror jag faktiskt vi köper lite hälsat, eller mat till. Jag vet aldrig om det kan gå åt, så att så gör vi. Sen har vi lite guld kvar, det kan vi väl spara. Så nej, jag tyckte vi fick ganska bra grejer där. Dels det här skottet ut till sidan och sen plus att vi kommer att hela oss själv efter varje battle. Jag undrar om detta är utgången eller om det är... nej, Catno the Dead Guards. I always thought it was best to avoid the problems of others. I see you have no such concerns. You hear a shout from up ahead and the sounds of battle. Racing forwards, you discover a warrior surrounded by undead. 2 + 2. Broken bones litter the area around the man, but there are still more closing in on him, and he appears badly injured. Stranger! He calls out as he throws his weapon to you. Here, take my mace and put an end to these monstrosities. Den mace, lite starkare än vår yxa. Not terribly subtle. Equipment with this trait strikes fear into the cold hearts of the undead. They will sustain more damage and may not be resurrected around such holy relics. Okej, det låter ju väldigt bra. Så den passar väl bra i, men vi nu ska slåss mot undead. Are you sure that's the right approach?
Ja, var det inte det? Det trodde jag att det var i alla fall. Oh, det är dagstid här i alla fall. Lyckades vi kontra lite i alla fall. Där missar jag kontra. Nej, jag är för sen där. Jag tycker inte om att kontra-knappen ligger på Q. Jag vill kunna gå för. Jag hade hellre haft den på skift. Det kanske går att ställa in faktiskt. Får kontrollera det ifall det går. Good work putting them to rest. Keep them ace. We have enough back at Kadir, he says, slowly standing. We've been hearing reports of undead in our kingdom recently, and I came to investigate. He stops to look around at the bone fragments. More of them here than I suspected. Some new horror must have decided to settle in these parts and brought its minions. I must head back to the capital and report this to the Duke. Watch your step, friend. There is something more powerful at work than just these skeletons. This card's token is now yours. Thank you very, very much. Och det här lär vara utgången. Och jag undrar ifall det var... Om jag hade gått dit istället för dit innan, hade det varit utgången direkt? Eller var det gjort att jag skulle gå runt här? Jag är lite nyfiken på hur pass random detta är. Men det ska ju vara lite rogue-like. Eller lite, eller like, eller rogue-aktigt det här så att... Fast å andra sidan hade varit större så hade jag kunnat gå tillbaka och ta de andra ifall jag velat. Så nej, det är nog färdigbestämt hur det ska se ut. Och det här är sista banan så att säga, eller leveln. Och find him, ja, jag förmodar att han är sist kanske. Eller? Där fick jag +5 i hälsa i alla fall. Och en traveling tinker. Dock har vi inte så mycket att köpa. In a shady grove after beaten bla bla bla. Ja, den har vi nyss läst innan. Men vi eventuellt har vi lite att sälja. Så jag tänkte faktiskt spana in för den här macen som vi har nu. Verkar ju bättre än vår yxa. Även mot icke-undeads. Så ska se om vi kan sälja någonting här. Yxan. Får se om vi verkligen behöll. Lite omständligt system för att bli där vidare. Det är en damage 27. Yes. Tyvärr kan vi inte stanna motståndaren, men det har jag inte använt mig av ändå så att det spelar faktiskt inte så stor roll. Varför får jag inte bara bläddra fram och tillbaka? Det är lite jäkla omständligt. Så. Sell. Are you a woodsman turned warrior now? Yes, I am. Damn right. Food är det vi behöver mest av allt och i och med vi inte har så mycket gold. Den har vi råd att köpa, ja. Så där, nu har vi lite mer food. Det är vi tacksam för. Så det var väl helt okej. Behöver inte ha 2 vapen på oss. Än så länge har vi inte märkt att det behövs mer eller mindre av någonting. Så att nej, vi kämpar oss vidare här. Dead King's Hall. Greed. If it were not for greed, then who would play at this game? You see an ancient ornate coffin in the main burial chamber. It may hold spectacular wealth, but it will surely be guarded. Draw 2 monster cards. 3 + 2. Okej, det var ingen battle här utan detta är bara en sån här liten fight. Huge success! Woohoo! Attempt to take them by surprise. Suddenly you leap into the fray, taking one of them down before they can even react. Choose a monster to discard. Ja, givetvis den. Eftersom de var färre och vi har vår mace. Okej, så det var innan vi slåss här. Okej, trevligt. Det var lite nytt för mig som sagt. Jag har inte kört allt för mycket innan. Jag har bara precis provat på. Och som sagt, vi har ju vår härliga mace.
Nej, där lyckades jag nog kontra den och kanske den också. Nej. Så, inga större fara. Använder inte ens vår special ability med våra knivar vi kunde kasta ut. Men det behövs ju inte så mycket för 2 minions. The dealer draws 3 game cards. En equipment, ska vi se väl är någonting av värde som vi kan använda. Once per combat, press 2 to activate an aura that makes every successful strike drop gold. Kan vara intressant faktiskt. Vi har inte så mycket gold nu så att... tror ni vi kan equippa den faktiskt. Lite food, inte fel. Och plus 10 max health. Jag är väldigt tacksam. Plus att vi fick en ny token så vi kan få nya kort när vi är klara med denna missionet. Devil's Choice. Den har ni för oss också. He lies as often as he tells the truth. A cloaked devil appears in your path. I'm here to test your might, so-called hero. Choose your foe. Nu när vi har det här nya equippat så tror jag faktiskt vi tar den med mest fiender. Så kan vi få lite extra guld. Since that is whom you wish to fight, I think today I shall make you fight the other instead, just for fun. Ja, då blev det ju inte så bra som jag tänkte, men det blev ändå 4 istället för 3, så att hade vi väl helt okej. Ska inte klaga på det. Och det verkar som vi är på en båt. Okej, nu har jag upptäckt att man behöver inte rikta sin counter utan det är bara att trycka på den. Vilket är bra. Men jag tycker inte de droppar något gold, gör de det? Men ja, det har de kan gjort. Kan jag som har missat det bara. Nej, inget extra guld så jag vet inte riktigt. Ja, jag vet inte. Fick vi något extra guld där? Nej, verkar inte så. Excellent, the devil cries. You have passed my cunning test. Have some treasure. Perhaps next time our paths cross, I will kill you myself. Och vi får lite food. One of my cards. En equipment. Axe. I will no, not be so thank graceful you. for long. Och health tonic. Gain 5 max health. Ja, inte fel. Plus att vi får vår bonushälsa. Så det var ju alldeles utmärkt. Ja, än så länge är det väl inte allt för svårt. Men det kan kanske bli lite farligt sen. Bandit attacks. A group of bandits suddenly attacks. The King of Dust isn't happy about you killing his men. Nej, det kan jag förstå. Och de var 2 stycken bara. Ska väl inte vara någon större fara. Men jag undrar, det står ju successful attack. Så jag undrar om det är någon skillnad på... kanske om man gör bra kombos eller något sånt som det släpper guld. Nej, än så länge har de inte släppt guld så jag tror faktiskt att jag tar tillbaka mina knivar sen istället för verkar inte riktigt... eller ska jag trycka på 2:an? Det kan jag skulle göra. Måste kontrollera det. Among the bodies you find a scrap of parchment with a rough description of you plus an offer of a reward from the King of Dust. Mer hälsa. Thank you. Jag måste bara kolla min inventarie vad den sa. Helms, nej. Okej, vi har ingen hjälm men vi har tydligen unlockat den på något sätt. Dragon ring. Dragon ring extra equipment plus max health. Ja just det var den, ja. Där hade vi den. Once per combat press 2 to activate aura that makes every... Ja okej. Ja okej, då har jag glömt aktivera den bara. Ja men då får vi testa det så småningom då.
och då är vi väl framme vid bossen här skulle jag tro. Yes, Jack of Skull. The undead. Of all the players in the game, these are the most dangerous in the world, yet in no natural form. A wrongness, an error, cheating. This tenacious undead is unusually difficult to lay to rest. In addition to sheer strength, his skeleton has the power to revive recently defeated skeletons in its close vicinity. Men det var väl det de inte kunde göra när jag hade min mace, så jag tror nog inte de ska kunna reviva sina polare. Så, let's go to battle. 4 plus bossen då skulle jag förmoda. Ska vi se om vi lyckas aktivera den här 2:an då. Jack of Skulls. Shots from rifles cannot be deflected. You would do better to avoid them. Are you agile enough? Nu jävlar vad de blockar. Och jag missar mina blockningar. Ja, han sköt sin polare där, bra. Ja. Nu droppar de lite guld här. Vilket det var. Jag vill bli av med er som håller på att skjuta här. Ja, han sköt bara rätt i ansiktet. Ja, det verkar som de lyckas resurrecta varandra ändå. Jag trodde inte de skulle göra det. Ja. Oh, där är guld. Men varför går du inte i rätt riktning? Det får jag trycka på knappar givetvis. Så, och jag skulle kunna mina lite guld där faktiskt. Det är med de resurrectar. Så vi kan ta död på honom också. Ja, det var nog alla. Ja, vi fick lite guld där i alla fall. 32, så att borde egentligen kanske passa på att mina när man är inne på en sån här level och de resurrectar. Fast vilket de nog inte gjorde allt för mycket nu. Så att det var väl en ganska gynnsam grej faktiskt. Och den höll i sig rätt länge, guldgöraren. Well done indeed. But you have roused the dead in their dusty tombs, and even I cannot say what will come of it. Now our wager becomes more interesting. Will the tools you've earned suffice to address the challenges Scavenger's cap. Level equipment. The question, is it not? Det här påminner väldigt mycket om Hearthstone. Sättet man aktiverar lekarna eller visar korten på där. Det känns lite grann som likadant här. Vi får en mace och en mace. Okej. Vi får treasure chest. Det låter ju bra. Det kan väl inte vara dåligt på något sätt. Och Devil's Wager. Och The Crucible, Queen of Dust, Helbo Priest. Det här var helt nytt allihop här, tror jag, så att det är intressant. Och vi får dessutom Helm of Reflection, Frostfang, också lite nya grejer. Trevligt. Shall we deal again? Yes, det ska vi, och jag startar upp detta bara, men tänker avsluta det här avsnittet. Så påbörjar vi ett nytt äventyr i nästa avsnitt. Jag bara trycker in också så vi inte blir av med någon grej här. Så att ja, vi tog oss igenom tutorialen och det första äventyret och ska hugga in på nästa äventyr här. Och det verkar som det går från vänster till höger här, och det här kanske är någon slags större bossbana än det som har varit tidigare, verkar det som. Men det sparar vi till nästa gång. Och till dess, för ni har det så bra, så ses vi då. Hej!